God morgon. Många, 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 många människor, inklusive mig själv emellanåt, ställer frågor och vill ha svar. Skapar en önskan och vill ha den uppfylld. Så är det ju, va? Livet är ju sånt. Vi vill ju, så fort det är en liten obehaglig känsla så vet vi, kontrasterna är konstanta, så det obehagliga skapar det behagliga. Så det obehagliga och behagliga följs, det behagliga följs åt. Och i din obehagliga känsla så önskar du en förändring. Och den förändringen existerar. Du kan ju inte föreställa dig någonting som inte existerar. Så fort du önskar dig någonting så existerar det. Och du önskar någonting samtidigt med det obehagliga. Då ställer vi alltså oss en fråga och hoppas på svar. Det är liksom önskan och det obehaget och önskan. Det obehaget, frågan är lite obehaglig för att jag inte vet. Och svaret är önskvärt. Men det är ändå lite, de har med varandra att göra, de har mycket med varandra att göra, men de är ändå i olika klang. Olika frekvens. Allting är energi. Finns inget som inte är energi. Allting vibrerar i en frekvens. En vibration. Allting har... jag skulle kunna föreställa mig att allting har ett ljus. Och det är olika styrka på det. Olika färg. Allting har ett ljud. Olika styrka. Det är inte alltid vi hör ljud, så är det ju, va. Men jag har för mig att våra sju chakran, alltså rotchakrat upp till kronchakrat, har C, D, E, F, G, A, H. Eller C, D, E, F, G, A. Undrar om det är H ändå. Varför kommer det upp B? Vad är det för ton? Hur som helst. Ja, vi återkommer i det här. Det är lustigt att det slog så. C, D, E, F, G, A, H. Hur som helst. Sju chakran. Sju toner. När vi ställer en fråga. När vi har en önskan. Så är det uppenbart så att du kan inte ha den önskan eller den frågan om inte du vibrerar, har frekvens, har samma ljus och ljud som frågan. Så det handlar det alltså om att för att du ska höra svaret så måste du vet, ordet måste, förlåt, det behövs inte. Så behöver du, eller så är det bra om du blir överens med den resonans, den klang, det ljus som svaret också är. Så att, men oftast är vi inne i frågan, i bönen, i önskan så mycket så att vi stänger av den lilla skillnad som svarets ton har. Jag ska rita här någonting som jag ritar fem ringar. Obehagskänsla eller fråga. Man kan säga alltså ovissheten. Och behaget, önskan, svaret. Önskan, svaret dyker upp samtidigt för kontrasterna är konstanta. Önskan, svaret existerar. Det här är automatik. Den och den blir automatik. Det här steg tre är att inse, att förstå att svaret existerar. Att det önskade existerar. Steg fyra
förstå samma resonans. Var i samma resonans. Tillåt dig själv förändras till samma klang, samma ljus, samma frekvens, samma vibration som svaret, som önskan. I det, när du resonerar med svaret och önskan, när du är i samma klang, när du är i samma ljus, när du är i samma ljud, då kan inget annat visa sig. Obehag, önskan, svaret, inse och vara. Ja. Vidare. Vad fan tänker jag på nu? All right. Jag hoppas förhoppningen vi finns. Jag förstår det. Nu är jag i samklang med förhoppningen. Steg 5 är jätteviktig. Steg 5 innebär klandra dig aldrig för att ramla ner på steg 1 igen. Klandra dig aldrig för att du kommer vara här hur många gånger som helst. Jag hoppas, jag önskar. Jag vill förändra. Ja, men det finns ju hela tiden. Ja, slappna av. Ja, det så är det. Puh, nu är jag överens med förändringen. Och blonk. Klandrar du dig så har du ju en ytterligare resonans, en ytterligare ton, ett ytterligare ljus som grumlar svaret, som grumlar förändringen. Så klandra dig aldrig för den obehagliga känslan. Klandra dig aldrig för önskan om förändring. Klandra dig aldrig någonsin. Undrar om jag rätar ut något frågetecken här. Jag har varit lite rosslig i halsen så att jag tänkte först undra om jag kan fixa det här idag. Men det får låta så här. Yes. Det har det här ljudet idag. All kärlek till er allihopa där ute. Jag hoppas att ni tar ett dag i taget, tar ett steg i taget, tillförsikt, njuter av stunden så mycket som möjligt. Och inte bara hoppas på förändringar, utan njutandet, tacksamheten för stunden skapar samklang med önskan. Många gånger. Ja. All kärlek till er.